allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal. I den här videon hade jag tänkt att göra en get ready with me och prata med er om lite allt möjligt, men framförallt vad fan det var som hände hos mig häromdagen, för att ni har verkligen frågat. Ni vill ha en video på det här och ni vill verkligen att jag ska berätta vad som hände och gud bla bla. Men vi tar det om en stund. Jag ska mixa ihop min foundation. Och förlåt för att jag är typ röd i hela ansiktet, men jag har klämt finnar, vilket jag inte borde göra innan jag ska sminka mig, för då kommer det in i finnarna, skitsamma. Jag använder L'Oreal Paris True Match Foundation och jag har gjort det i, alltså, säkert ett år om inte mer. Jag älskar den här foundationen, jag tycker att den funkar jättebra för mig. Alltså, alla foundations funkar ju olika för alla såklart, men den här tycker jag tycker att den är bra liksom sådär. Så det är den jag använder. Den är inte full coverage, verkligen inte. Men jag gillar ändå liksom den. Okej, så vad var det som hände häromdagen? Alltså, vi kan ta lite så här från början nu då. Att jag har ju varit hos min pojkvän nu i några dagar. Sen i söndags och idag är det onsdag. För vi gjorde lite saker hos honom och sådär. Det har varit mysigt, men han kom till mig i fredags och vi skulle vara hemma själva för att min mamma och pappa var borta, för de skulle på en grej på Öland, någon konsert eller vad fan det var. Så de var borta hela helgen och de åkte ganska tidigt på fredagen, runt kanske ett, och min pojkvän, vi planerade att han skulle komma till mig på kvällen för att han skulle gymma. Men på dagen så bestämmer jag mig för att filma och sådär, för att jag vill alltid filma när jag har ledig tid. För att filma är bland det bästa jag vet och jag vill verkligen uppdatera mycket. Och jag kände liksom att förra veckan, alltså i några dagar, jag la upp varannan dag och jag blev väldigt nöjd med videosarna. Och jag hoppas att ni har tyckt om dem lika mycket som jag gjorde, för att jag blev verkligen jättenöjd med de här videosarna och ja, men det var helt enkelt bara kul. Men så sitter jag, alltså jag vaknade och kände att det var så här, fan vilken seg dag, bara det kändes så här, jag vaknade med dålig magkänsla. Så från början så var jag verkligen så här, bara ska jag verkligen filma och liksom så här, jag bara fan ska jag vänta på Emanuel hela dagen, jag tyckte det skulle bli tråkigt, så jag liksom bestämde mig för att sola istället. Men sen så bara, nej, vad fan, nu filmar vi när jag verkligen kan. Så jag tog in mina studielampor inne och ja, men ni har ju sett videon jag filmade. Jag filmade två videos, men den andra videon blev galen för att det hände saker i den och jag kände att den blev verkligen jättedålig. Men jag satte mig och filmade och den första videon som jag filmade var en jag har aldrig och den kommer inte jag lägga ut. Men jag ska filma en jag har aldrig idag, så att jag kommer att klippa in i den videon vad det var som lät om vad som hände i den videon. Så att om ni vill veta, eller om ni vill se det, så får ni kolla på min jag har aldrig som kommer ut efter den här videon. Men i alla fall, så jag filmade den här jag har aldrig videon då. Och under hela videon så såg jag att det rörde sig i bakgrunden, för att jag hade min dörr halvt stängd. Alltså den var inte stängd helt, men den var på vid gavel typ. Så att jag såg liksom bara en vägg utanför. Det var liksom, jag såg inte in i köket eller sådär, utan där jag såg bara massa skuggor helt enkelt. Och så här svarta och vita skepnader. Alltså det var så här bara som att någon skulle gå förbi eller så här. Ja, jag vet inte. Men jag kom ju fram till att ja, men det är säkert utifrån. Sådär. Men grejen är att det är ju ingenting utifrån som skulle kunna störa ifall det inte skulle vara någon ute då. Vilket det inte var, för att på min bakgård så här är ju inte folk, alltså jag var ju ensam hemma. Men i alla fall, sen så, mitt kylskåp hemma låter väldigt, väldigt mycket. Alltså så här, ja men jag vet inte, det är väl typ så här frysen eller något som låter, alltså det typ knäcker. Så det gjorde det någon gång under videon, men till slut, efter liksom när jag var typ nästan klar med att filma,
så hör jag världens smäll. Och det var inte kylskåpet. För kylskåpet, jag vet ju hur kylskåpet låter. Men det här kom från ett helt annat håll i huset. Och det bara small. Alltså, man kan höra, det gick väldigt fort, men man kan höra det i videon. Okej, jag skulle kunna klippa in den nu. Hörde ni det där? Det där small jättehögt. Och man kan ju höra det ganska tydligt i videon. Men i verkligheten, jag var så chockad. För att det hördes så himla väl. Och jag bara, vad i tusan var det där? För att jag har aldrig hört en sån där smäll hemma hos mig. Det var så, alltså jag vet inte hur jag ska förklara riktigt vad det var som lät. För jag vet inte vad det hade kunnat varit. Alltså, ni får jättegärna komma med någon logisk förklaring ifall ni typ skulle så här. Men bara, men det kanske var det där. För jag vill inte att det ska spöka hemma hos mig. Alltså det är, jag vill inte det. Jag måste bara be om ursäkt ifall den här videon blir lite lång. Men jag vill bara förklara för er vad som hände så där. Men i alla fall, så jag sket faktiskt i det där. Utan jag bara, men det är ingenting. Alltså jag kan inte skrämma upp mig själv. Jag ska vara själv hela dagen. Det här liksom, jag kan inte hålla på så här, för jag tänker inte vara rädd hela dagen liksom. Så jag bestämde mig för att nej, men jag vill gå ut och sola och sådär, för det var soligt ute. Så jag bara, nej, men jag går ut och sola liksom och väntar på Emanuel. Så jag tvättar bort mitt smink och direkt när jag bara sköljer av vattnet så där, så känner jag mig så jäkla iakttagen. Jag bara, men vad fan? Vem är det som är bakom mig? Jag tänkte så här bara typ, nej, men jag vet inte, det kändes bara som någon var bakom mig. Jag visste att jag var själv hemma, så jag bara tittar upp och alltså av ren reflex liksom, som att om någon skulle stå bakom en, det är ju klart att man bara, men tja liksom så. Så jag kollar bak, det är ingen där, jag bara, nej men det var bara en känsla liksom. Jag tvättar av mitt smink och jag känner fortfarande den där känslan, bara, men det är någon här, jag är inte ensam. Men jag försökte skita i det där, för jag ville ju som sagt inte att det skulle vara någonting. Sen så ska jag smörja in mitt ansikte, för att jag skulle gå ut och sola och jag måste alltid smörja in mitt ansikte för jag är så torr i ansiktet. Så jag smörjade in mitt ansikte och då började det att låta som viskningar ifrån badrummet, och det var ju badrummet jag kände mig iakttagen då. Så att jag kände, eller jag bara hörde hur det liksom bara pss, pss, pss. Alltså det lät som att någon viskade eller stod och pratade inne i badrummet liksom, väldigt väldigt tydligt. Det var som att det var från badrummet, men att det var på 400% volym. Alltså det var så högt. Jag hörde det så tydligt, så jag fattade, det här kan inte vara, alltså jag vet inte vad det kunde vara. Och självklart så kan det ha varit jag som inbillade mig på grund av att jag skrämde upp mig själv. Alltså jag är helt medveten om det, och jag vill inte att ni ska gå runt och tro så här, bara det spökar hemma hos Moa, för att alltså det är säkert, allt är säkert bara inbillning. Alltså självklart kan det vara det. Men ändå, alltså hade ni varit där, ni hade också undrat. Alltså, för jag tänkte så här, bara, vem fan är det som är hemma hos mig? Jag var liksom lite rädd att det skulle vara inbrott där. Och sen så bara, jag blev så rädd att jag sprang ut. Och då hör jag hur en, alltså jag hade min stol inne i, alltså där min kamera stod på, så där, för jag har bara ett litet stativ. Jag hade tagit en köksstol. Och den ställde jag liksom mellan, där ni står nu hade jag ställt stolen och studielamporna så här. Och jag flyttade inte på dem när jag gick. Utan jag bara gick därifrån, för att jag var ju lite rädd som sagt. Men, vet ni vad? Stolen flyttade på sig. Och, alltså jag gick ju inte in, för att min pojkvän fick komma hem till mig. För jag var så jäkla rädd. Och när han kom, så gick vi in och kollade och stolen hade flyttat på sig. Men jag försöker komma till, alltså, logiska förklaringar. Jag tänker ju så här bara att, men jag flyttade på stolen utan att jag tänkte på det. Men jag försöker att tänka efter, och när jag tänker så, jag flyttade inte på den där jäkla stolen. Alltså I didn't. Och som sagt, jag vet inte vad det var. Utan stolen hade flyttat på sig. Och det bara var så. Alltså jag kan bara lämna det där, för att jag vet som sagt inte vad annars det, alltså, stolen flyttade på sig helt enkelt. Alltså, jag vet att jag pratar lite rörigt och snabbt i den här videon, men jag vill inte att det ska bli så lång. Men har ni några funderingar som jag har glömt och tagit upp, som ni har hört att jag pratat om på typ Snapchat? Min Snapchat för övrigt. Men vad fan?
Min Snapchat för övrigt kan ni följa om ni vill ha lite daglig uppdatering från mosen. Jag måste ju såklart säga tack för att vi är typ... Jag skojar inte när jag säger att vi... Vad var 1100 någonting är det som följer min Snap nu? Alltså min vlogg-snap. Det är skitroligt verkligen. Nu använder jag en Smashbox Contour Kit här för att lägga lite contour. Jag har varit med om spökliga saker innan. Ni vet, ifall ni vill så kan ni gå in och kolla på den videon. Den är ganska gammal men den heter så här någonting om att det spökar hemma hos mig. Så att ni kan bara bläddra ner. Ja, den är ganska långt ner men... Ja, ni kan bläddra ner och kolla på den videon i alla fall. För där pratar jag lite om vad som har hänt här ute i stugan. Men inne hos mig har jag sett och hört saker innan. Men jag har försökt att inte tänka på det här för att jag är så himla rädd för spöken och grejer. Det är verkligen något jag avskyr. Det är typ det bland det värsta jag vet. Jag tycker det är jätteobehagligt. Och jag vill helst inte vara med om det. Men jag har varit med om det många gånger sedan jag var väldigt liten. För att min morfar som sagt, han är medium. Alltså det menas att han kan se spöken typ när han vill och han kan prata med spöken och sådär. Eller ja, jag vet inte hur jag ska förklara för att jag vet att det är många av er som absolut inte tror på spöken. Men för er som tror på spöken, ni förstår i alla fall vad jag menar. Och nu kan jag kan inte riktigt prata med min morfar om det här nu för att han är sjuk. Och han kan liksom inte, men det går liksom inte riktigt att prata med honom om det här just nu för att han skitsamma, man kan inte prata med honom om det. Jag vill inte ta upp det för det har inte ni något med att göra. Men han är sjuk i alla fall. Så det är lite jobbigt. Men liksom det här med att det spökar och sånt där. Jag försöker att inte tänka på det. Men det har hänt saker och jag har sett saker innan. Och det är så här, det är ganska svårt för mig att prata om. Jag vet inte, ni bara vadå svårt att prata om. Men jag tycker att det är svårt att prata om. För det är ju... ingen som tror på mig. Jo, jag vet att en verkligen tror på mig och det är min kusin. Sanna, för att hon har ju liksom också varit med om det här typ, alltså för att vi har samma morfar. Det är hennes farfar men det, ja ni förstår. Så jag tror att hon är den som tror på mig mest. Och typ min farmor, för hon är väldigt mottaglig och tror på spöken och sånt där. Så det är skönt att jag har några att prata med, men det är liksom så här ingen som tror på mig. Så jag tycker att det är ganska jobbigt att sitta och prata om det för att folk tror det. Bara, man är dum i huvudet liksom. Man bara nej. För att om ni hade varit med om det här, ni hade också undrat. Och ni hade också freakat out. Ni hade också blivit helt så här crazy. Jag ska göra mina ögonbryn nu. Nu har jag gjort mina ögonbryn här. Det här ögonbrynet blev lite. Det här ögonbrynet blev skitdåligt men whatever. Jag ska inte göra något speciellt utan jag ska bara filma och göra musiklist och sånt där. För att uppdatera er lite. Nu lägger jag bara på lite brynpuder för att jag... Det ser så onaturligt ut om det är så himla... glansigt, så jag fyller bara i liksom vissa ställen och sådär. Hörrni, jag hade tänkt att beställa hem en foundation som är så omtalad på YouTube. Alltså varenda en snackar om den här, typ så här folk i andra länder sådär. Jag har inte sett en enda svensk prova den här foundationen. Den är från Dermacol tror jag heter. Den ska vara typ World's Most Coverage Foundation typ. Och damn, alltså på allas videos så ser den så himla snygg ut. Och jag är verkligen så här, jag älskar full coverage foundation så här. Man känner sig så himla snygg då. Så jag ska försöka beställa hem den, kanske idag eller imorgon. Och så får vi helt enkelt, eller så tänkte jag göra en så här review på YouTube eftersom jag inte sett någon enda svensk göra det. Så jag tänkte liksom att det kan vara kul för er som inte kollar på engelska YouTubers men ändå vill se reviews. Så jag tänker att jag ska göra en sån video, oavsett om ni vill eller inte för att jag vill göra det. Så att ja, nu ska jag ta lite setting spray och sen, eller nej, highlight först, hallå. Jag fick ju det här av Alice och Emma, mina bästa kompisar. En Smashbox-palett med jättefina färger. Jag älskar den här highlight-paletten för den är så naturlig, alltså den... Om jag jämför med min gamla highlight, den här Mary Luminizer från The Balm. Den här är mer boom. Men jag blandar den med den här som är lite rosa.
För den här som är lite rosa, den har så här gulligt skimmer i sig och den är så himla fin. Alltså jag älskar verkligen den. Men den här highlightpaletten som jag fick av Emma och Alice från Smashbox, den är inte lika boom som den här, utan den där är bara helt, alltså fin, alltså fint glow. Jag verkligen älskar den paletten så där. Jättemycket verkligen. Så tack mina bästisar. Så har jag glow på båda sidorna. Jag vet inte hur bra ni ser i kameran, men jag älskar verkligen att blanda de där två. Och den här paletten kan jag rekommendera, för den är så himla fin. Speciellt ifall ni är så här lite nybörjare och kanske inte vill ha så jättemycket highlight. Jag är ju ingenting emot mycket highlight sådär, men själv tycker jag att det här är jättefint. Nu ska vi ta lite setting spray, för jag gillar verkligen inte att ta mascara eller före setting spray, för då brukar det bli så här, för eftersom jag har så långa fransar så torkar inte mascaran, utan den bara klumpar ihop sig. Så jag bara, ah, okej. Jag vet inte vad det är som händer hemma hos mig, och jag vet inte vad jag tror. Jag vet inte vad jag tycker om det. Jag vet ingenting. Alltså jag känner liksom bara inte igen mitt egna hem. Alltså jag tycker att det är obehagligt att vara hemma ensam. Jag tycker att det är obehagligt att vara inne. Alltså liksom, jag vet inte. Det är bara en obehaglig känsla, och det är så jäkla jobbigt att känna så i sitt egna hus. Men för er som är med om samma grej, alltså att ni känner att det är andligheter eller ja, men något hemma hos er, så tycker jag, säg till. För att det här har jag hört, ja, men både från morfar och så här, det okända, ja, men ni vet så här, utan när man känner sig rädd och när man känner sig att man inte är ensam, utan att det är någonting omänskligt i sitt hus, då ska man säga till, låt mig vara, jag vill inte att ni ska vara här, ni skrämmer upp mig, kan ni bara låta mig vara, sluta göra ljud, sluta visa er, ja, men whatever, alltså säg till. Var inte otrevliga, utan säg bara till att jag är rädd för er och jag vill inte att ni ska vara här, för att jag, ja, men jag skrämmer upp mig själv och jag blir rädd. Alltså det är liksom bara så enkelt att säga. Och sen så brukar det sluta, för att det har spökat hemma hos min mamma förr. Men min morfar är medium, så vi hjälpte dem över till andra sidan, eller vad man ska säga. Jag förstår att det kan vara svårt att tro på det, men det är bara så här det är. Jag kom på att jag vill ha lite läppstift. Jag skulle vilja ha rött läppstift idag, men damn, det här är så fint. Jag älskar det här. Det här är ett liquid lipstick förresten. Det torkar matt. Men hörni, det här var dagens video, och även om den inte var så himla bra och rolig och intressant, så hoppas jag att ni fick reda på vad ni alla har undrat efter. Vad fan var det som hände? Så nu vet ni, och jag hoppas att ni mår skitbra. Jag mår bra. Vi hörs.